Different zombies moving. Oh shit, det med saker nu. Kan sälta för spela nu. Ja? Kan sälta för spela. Köta want of gambling. Fríði, yes. No, it's true. Fucking upgrade. I'm serious! Piece of black ass shit. It's a file, look which one after. Oh no, I lost my lata again. Oh nej. Hur är det skriften med Steam? Han har skrivit Spæli car. I. Det var pilsen. Oh shit! Hade jag. Han kommer in där! Jag hade tänkt på att streama. Åh nej. Han kommer inte med nu. Fríði, han kommer inte med! Han kommer inte med! Åh god! Åh god! Ah! No Mike! Åh god! Ah! Fríði? Ja. Han fucking Sampe kom etter meg. God tid. Det er Shit, det är. så fært, ja. Oh, wrong for it. Marni får renna. Får jag gå? Åh god, den har killat ner mig nu. Ja, jo där. Åh god, är det han? Är det han? Åh shit! Get your we did that shit. Come on. Yes. And now for the water level. Yeah, it's fucking creepy. Ja, så här. Ska du börja med? Ja. Åh, god. Åh, god! Här är han. Här är han. We touch you see now. Get. Nej. Fattar bubblan, ja. Och så touchar jag här. Här till dig. And run for it! No, jag kör med! Come on. Up over, yes! Yeah! Åh, herre. Simon lilla.
I got there. Oh god. Ah ja. Gjerne. Tack att kroppen är etta. Vänta. Ja, rätt. Oh, okay. Look at here. Oh nej. Ja? Ja. Oh, gift. No. No. Oh ja, well. Kort. Hallo. Ja. Okej. Ut att ställa ner i vattnet. Så, och... Yeah. Här har vi... Bleeding. Ja. Oh, good. Så, yes. Här är lite löv, så... Ja. Det är en rätt. Kom då. Ja. Jag kan inte... Mört, kom då. Öppna. Onotter. Yes. Oh shit! Öppna. Oh god. Han kommer efter mig. Han får lära mig Andersen. Alltså. Vänta. Men... Alltså. Han är rätt för mig. Det är han inte. Kom nu! Yeah.